Hej och välkommen till mig. Nu tänkte jag testa en tysk pilsner. Jever tror jag uttalas. Jag är inte så bra på tyska, men den här kommer ifrån Tyskland i alla fall. Tappad i Tyskland. Freisches Brauhaus. Jag vet inte hur många av er som förstod det där, men det var ungefär där det stod på burken. De flesta utav er har väl druckit den här förr. Kanske när ni var i Tyskland på någon krog, jag vet inte. För jag har inte sett den här så jättemånga gånger på bolaget. Jag tar heller upp den här så kan jag visa för er hur stark den här är sen, kanske. Den ligger i alla fall på 4,9% och den kostar 12 kronor. Jag kan väl tycka att ja, den är importerad, så ja, det kanske är okej pris så liksom. Där står 4,9 tror jag ni ser, om jag inte skakar för mycket, hoppas inte det. Jag har faktiskt inget minne utav att jag har druckit den här tidigare. Den är otroligt ljus. Jag vet inte hur ljus den ser ut och ser, men den påminner om kungen, alltså ljusmässigt om det säger så då. Jag tar och luktar på den här. Här luktar det aprikos, lite knäckebröd. Det är väl ungefär det jag känner att det luktar, men ta och smaka på den här då. Den här var faktiskt otroligt frisk och fräsch och god. Kanske lite dyr, vet inte. Om den är dyr för att den importerar det som 12 spänn, jag vet inte. Det kanske är billigt för att den importerar från Tyskland. Den är inte svensk, den är god, ja. Procenten kanske är något låg för det priset, kanske, jag vet inte. Jag tycker kanske att det kunde ha varit en, hade det varit en 5,2 så hade jag väl köpt den. Kanske inte alla dagar i veckan, men ändå prismässigt ja. Annars nej. God öl, ja. Värd att köpa, ja. Om man tycker om tysk öl så ja, köp den då. Bolaget säger maltig smak med tydlig beska, inslag av knäckebröd, örter, aprikos, apelsinskal. Knäckebröd finns inte där, örter kanske. Aprikos, ja. Apelsinskal, nej. Men ni som inte har testat den här, gå till bolaget imorgon eller på lördag eller någonting. Och testa en burk, för jag tycker ändå att det är värt att köpa en burk i alla fall. Hoppas att ni tyckte om det här klippet. Ha det bra, hej då.